Vänta, jag ska bara ta mig en rök. Nej, det går lite fort det här. Gutta, sakna jag lite. Jag håller med. Han har fortsatt bort mot posthuset. Är den fortsatt bort mot posthuset? Det var lika förra köket. Har han något vapen eller något dritt? Okej, jag ska prova. Wow! Och kör! Oh my god! Wow! Hur ska crouch? Åh, halvete, abadab! Kissen är rätt utanför här. There you are, she's tits. Åh fan! Är du mors? Nej, men är du svensk? Germany? Låt oss känna film som det är. Det här tror jag. Det här tror jag läser. Oh my god. Håll kär! En av dock är topp ned. Åh, shit, jag blir snabbt! Åh, i halvete! Vad skedde? Han flankar mig. Okej, jag går härifrån.